Liten förklaring till hur man får självrättning om man har gjort några frågor i Google Forms eller ett litet prov eller en enkät kan det vara också. Här har jag gjort några frågor. Namn till att börja med och så tre frågor om olika typer av procenträkning. Sen får man ju ett slags Excel-dokument där det är svar kan man säga. Man kan ju gå på visa svar eller svar. Man går på visa svar. Och då ser det ut så här. Att man får in tid när det är inlämnat. Och så sen svar på frågorna. Här vill jag gärna ha markerat i en färg de svar som är rätt. Och här har jag redan gjort det. Men om jag vill ha den här raden självrättande. Då kan man gå här på en liten pil som kommer upp. Längst upp på kolumnen. Tryck där. Och sen går jag på villkorsberoende formatering. Klicka där. Och sen kan jag välja här att det som ska vara rätt, texten ska innehålla eller den ska inte innehålla, den ska vara exakt eller vad det nu ska vara för någonting. På den här frågan då så tar jag att texten ska vara exakt. För rätt svar är 28. Klicka i bakgrunden. Jag vill ha gult där. Man kan välja vilken färg som helst. Och så sparar jag regler. Och då ser vi att alla som är 28 har blivit gulmarkerade. De som inte är 28, de är inte markerade. Så det är ett lätt sätt att få till en självrättning som man kan säga i det här. Så du ser vem som är rätt och vilken som är rätt och vilken som är fel.